Hej och välkommen till en ny video på Albins kanal. Ja, Albertito Gaming! Nu är vi tillbaka igen efter en väldigt lång paus. Ja. Och vi är här med några nya tanks. Like. Då kommer det en uppdatering här på Cup Collection här. Man kan då såhär, samla poäng genom att köra battles, matcher. Ja. Och så liksom kan man samla till tanks. Och då har vi samlat ihop till två specialtanks. I jag har antagligen kommer vi få... Ja, jag har två nu. Jag har kört lite mer hand. Men imorgon antagligen kommer vi få den tredje. Ja, den är då. Längst ner. Ja, förhoppningsvis samlar jag upp till den här. Ja, alldeles i övermorgon för jag kanske. Det tar nog lite längre tid för han har gjort mer missions. Men ja, vi ska då köra med den nya sexan. Den är väldigt bra. Mm-hmm. Den har skitmycket liv för att vara en sexa, är vi. Ja. Och den tar väldigt mycket. Ja. Penetrerar jättelätt. Mm-hmm, eftersom den här är liksom inne så att alla kan ha chansen att få den så har typ varandra en Kuro Mori Mine. Ja. Hur man uttalar det. Och det här är en japansk tank, precis som de andra. Och den är så god, den är så smooth. Alltså den är så kunglig. Jag har bara kört en Battleman, jag dog för en gång för jag körde med 7, men Albin har kört ganska mycket man. Jag har kört 2 matcher med dig. Ja, det är mycket. Och jag lärde mig fan på en gång hur jag gjorde. Så jag kan men fan... Men du kan mer heavy, så jag har mer light tanks. Jag vet. Lite rusha. Jag är mer sån där... Ta liksom och skada. Fast medium tanks är liksom min grej. Att försöka blockera lite skott med den lilla armaren du har. Ja. Åh, herregud. Shalach, bach. Okej. Kommer ut här. Rusha inte. Kommer där. Nej, fan. Och så, ja. Panga på, vet du. Jävlar. Alltså, den är så OP. Den tar typ 200 till 160 varenda gång. Angry Birds, vet du. För fan. Men Angry Connor är så dålig. Ja. Rip. HE-skott, vet du. Och jag kör inte HE. Han har så lite liv så det behövs. Ja, jag vet, men jag körde med HE så jag tog ju... Ja, men jävla Wolverine, han blockar. Ja, jo, jag vet. Han... Aj. Åh, han är rackad. Nej, rip. Ska vi rusha? Deras kuro... Och... Min är så låg. Alltså, jag rushar. Gör som du vill om du vill rusha. Jag kommer lite bakom dig. Okay. Och nu kommer den. Jag filar skottet. Och en 700 där. Jag backar. Backa. Men du, den där kan ju fan ta med HE. Nej, det kunde jag inte. Jaha. Hur dog du? Det var Kuromore Minne, vet du. Och så var den... 700, vet du. Ja, vi säger helt olika på Kuromori Mini och Kuromori Minne. Mm. Jag vet. Mm. Ja, vad fan är klockan? Det är nice. Ja, klockan är skitsent. Vi filmar det väldigt sent nu. Akta bakom. Jag vet, jag kollar bakom. Okej, han dog. Nu kommer de. Bad boys. What's it gonna do? Står du där bakom liksom bara. Kommer de liksom bad boys. Panga på. Ta hon. Skjut. Nej. Men jag kör lite på låga killar. Jag tänker de andra kan ta hon. Jaha. Nu kan du ta båda två. Ja, så jag vet. Lugnt. Båda är one shots nu. Bara panga på, vet du. Ta båda två. Så bra. Och så tar den högre. Jag vågar inte. Ah, så bra. Så tar skottet. Panga på. Panga på. Och det här är från andra matchen med den där tanken. Mm. Jag vet, den är mycket lättare när man kör några matcher med den. Det var skönt. Att kunna faktiskt göra någonting med den. Jag gick minus i credits för jag använde faktiskt APC-er lite. Ja. För jag var rädd i början. Jag trodde inte att det var så lätt att penetrera andra Akura och Moriminius. Men alltså, jag kollade på dig lite snabbt när du körde. Fast alltså, jag trodde inte att det var så enkelt. Nu är där, ja. Jag är så hypad över att vi har den här tanken nu. Ja, det är den dyraste liksom man kunde få. Ja, det var den svåraste att få. Det här, vi har kört det här eventet ungefär typ
två, tre dagar. Inte ens det. Nej. Vi har nästan alla tre. Och vi har inte kört så mycket på det heller. Nej. Det är nu, det är typ någon timme vi har kört rejält. Nej, jag har kört igår ganska rejält i 3 timmar. Och idag typ 3 timmar. Minst 3 timmar idag, så vi har kört hur mycket som helst. Ja, 3 timmar. Rejält så här. Vi har kört riktigt mycket. Och hela dagen har vi bara kul om vår miné. Fullt ut. Ja, han var så här. Alltså, han var så här. Jag kommer aldrig få alla så här. Men jag bara... I början, jag satsade bara på den billigaste. Eller alltså, den lättaste att få. Ja. Fast, ja. Sen så här, märkte jag att det gick ganska snabbt att få. Och sen ikväll, jag hade tänkt att lägga mig med så här, jag var tvungen att få 40 000 och då är det typ så här 40 vinster. Mm. Och så då körde han så här, jag hade tänkt att lägga mig så här typ i 12. Och så tänkte han köra sig att han ska få kura med mig ner. Då bara, jag kan inte ge upp nu då. Så jag fortsätter, nu har jag han äntligen. Vi ska nog lägga oss snart, men alltså, vi måste pröva dem lite. Och de laddar ju inte så segt heller. Nej, 8 sekunder är fan ingenting för att ta 200 skador till varandra skott. Ja, 200. På en sån där man kan skjuta HE, tar man ju liksom 250 liksom bara pang, pang, pang. Ja, men den är så op i den här tanken alltså. Och var gick de? Ingen aning. Vi... Åh, där var en. Där, sen. Men fan. Jag åker fan inte fram. Jävla bullshit. Åk inte i flaggan för att veta om att vi är här. Man säger och så åker man in där själv. Det är nice. Det är så jag brukar göra. Mhm. Kom igen, PC4. Åk här då. Ron. Please. Bless. Kom igen. Tack. Nej. Jag fick ett gratis skott på i alla fall. Och Cromwellen har inte bästa tonen. Så jag åker. Ron. Ja, jag med. Nej, rippa gör jag. Jag sköt mitt i på vägen upp. Så jag sköt långt över den. Ja, jag sköt ett skott och så... Nej, men RIP! Jag väntade inte på att skottet skulle sikta in. Men så får de mig att brinna den jäveln ur RIP han alltså. RIP! Oops. Jag sköt ett skott, sen typ krossade jag 400 skador på honom. Rätt in i väggen, bara PAM! Krossad. Han är inte i väggen utan i såhär bergen. Ja, där man inte kan åka utanför. Är du, ska vi ta en kur om Mori med en bakom oss, eller? Jag tänkte så här av ett... Nej, han var för långt bort. Jag tänkte ta den där plåtburken bara pang. Jag vet, jag tänkte också det först. Alltså, han var bakom oss och skap. Vi åker på kur om Mori med en PC4. Jag trodde han var närmare, så jag tänkte bara, nu jävlar, kommer han dö på några skott där, liksom. Okej, boom. Bam. Och så... Skit nice. Bam. Aj, hans Maggi skadat den här andra. Han är körd. Mitt mangi är också kört och så har jag inte köpt några... Ja, jag glömde att köpa sådana där Consumer Bell Celebrator. Mm-hmm. Ja, och RIP. Så du kommer köra handicap hela matchen, typ. Eller vad ska jag säga? Ja, så jag laddar på 16 sekunder. Åh, nej! Vad RIP alltså, vad RIP. Det var den där... Ja. Han träffar väl rätt den där. Ja. Men då får du typ tanka. Åk inte ensam då. Eftersom du laddar så sent. Kom, åk. Det här. Mm. Jag tycker vi tar ut BDR-en här, eller? Ja, den känns nice. Plåtburken behöver vi inte ta ut. Jag tror den... Okej, vi behöver nog den. Jag kör på BDR-en. Oops! Jag tänkte skjuta på BDR-en sådär. Och så kom den där plåtburken ut. Bara, surprise, my pojka. Surprise, my fuck. Kan alltså, du... Har du laddat om? Okej, det bara igen. Ja, jo. Jag har en sun här. Ja. Och nu är det bara en kurimåre minne, liksom. Men, kurimåre minne. Curry. Curry. Men, RIP. Alltså, väldigt hype med sommarlov nu, då. Ja, det är nice. Så jävla gött är det. Gött. Kanske kommer mer videos upp också. Vi får sova mer och vara lite mer med. Kom igen. Nej, det var nära. RIP. Nice, my boys. Det är så lätt att vinna med kur och morgonminne. Ja, 3 kills. Nästan 4. Väldigt bra match. Hur lång tid har vi spelat in? Oj, det är 9 minuter. Ja, vi hinner nog en snabb match till. Ja. Lätt.
Och jävlar, vad kan jag köpa då? Vad kan jag köpa? Nej, inte. Som du då ser så är det en japansk tank. Ja. Japan. Jag tror alla är det. Jag vet inte om hetsen också är det, men alltså. De är väldigt coola. Det här är sådana som kom ut för länge sedan, fast de kom ut igen. Man fick chansen att kunna få dem. Det är nice. Och jag blev så hype när Kuromori Mine fanns där. Jag trodde inte jag skulle få den. Nej. För jag har sett alltså, i matcher typ såhär. Åh, var 50:e match när man kör med 6:or. Nu är det ju varenda match. Liksom. Mm. Förutom nu. I kvinnolaget har vi ingen. Det är nice. Men de två KV-tar. Fast KV-tvåor. KV-tvåor. Åh, oss alltså. Men du. Mm. Två skott. Ett Amarak. Ett vanligt. Oh, sure. Och så studsar vi det skott. Ja, säkert. Ja, men jag har studsat sådana skott fast med en annan tank. Ja, men den här är inte så lätt att studsa med. Jävlar, vad fort det gick! Får de komma hit då? RIP! De har redan sköt mig. Håll om. Ja, fast de tog bara 300 på mig. Jag var inte beredd på att de skulle komma så fort. Några som har hastighetsbegränsningen. Ja, men rip mig! Ja, du rip. Jag har 400 liv. Oops. Oops! Och det är KV2-an där. Ja. Ja, det var KV2-an. Ja, jo, jag kände det. Det kändes riktigt nice. Och så är det... Alltså, kan du sticka, eller? Han vet inte ens vad han gör. Kommer. Men vad fan står... Alltså, du kan väl ta... Ja, nu. Ja, jag är RIP. Jag är RIP redan. Alltså, jag försöker bara få in lite snabba skott på KV2. What the fuck? Vem är som... Åh, en leopardjävel, alltså. Du, ja. Kör på en KV2 här. Jag kör på leoparden här, ja. Köp en KV2, fan, sköt precis. Tänkte nu jävlar. Nu kommer stöten. Yes! Nej! Då står det en VK36 där. Jag fick motorn på leoparden, så jag körde sen. Vi pangar på här, vet du. Aj, nice! Nice, Abbe! Och så tar vi en... Andra KV2 nästan fullt liv. Och så tar vi en BDR när vi ens håller på, vet du. Men den här matchen är nog ganska ripplig än, tyvärr. Ja, tyvärr. Ja. Men... Ja, men gör så mycket du kan. De är ju liksom fulla liv nästan, så... Ja, vi får ju köra en till efter det här. Det går så jävla fort när man har kul. När man har kul. Ja, men alltså, RIP det här. Åh, oh my god, den här gillar ju verkligen. Men det är en fucking covid. Ja, jag vet, jag dör nu. Fan, jag inte kan få en kill då. Fan. Rip. Synd för han där. Så, nu ja, dog skitsamma. Jag. Ja, skitsamma. Jag tror vi inte hinner en till. Vi får göra en ny video. Vi får göra två ikväll. Ja, eller fler. Ja, det är så roligt där. Ja. Ja. Ja, men vi ses i nästa video då. Mm. Hej. Nej.